Hey, Bjørk! Ski seg der! Ski og ikke så vårt! Let's begin! Vad är det för skateparken som går i? Det är lite skateboard. Hejs! Olympics 2014. Ping pong. Tack. Hejdå. För alltid shotta. Ja. Oh. My car. My place. Dag 2 med Gurra G i Kärviken. Åh, vad gör vi? Nej, vind. Det går inte snå på. Med grabbarna? Nej, grabbarna. Ja. Jo. Hej, Gurra! Hej! Hur är det med dig? Är det bra? Det är så bra. Ja. Vad kul att åka snå på. Det är så kul, va? Med grabbarna. Det är ju bara så att det är så kul, va? Ja.